Hello guys! Hey. Hey! Hi Susan! We got package! It's I don't know, this is probably one of the one of the presents I've been waiting the longest for. Since my birthday is in June, and it's not your fault. It's the one holding the camera actually. Very funny, but true. It's okay. Som vi säger på svenska, den som väntar på något gott. Ooh. Tänk om de är jättefula. Oh my god. New Converse. Eller hur? Ja. Crazy dad. Jag vet. Öppna. Ja, du håller med. Yo! Stars and bars, men liksom ännu mer. Kolla. 57an. 57an. Blev det ingen skärpa på det? 57an. 57an. They are beautiful. Kolla vad grymt. Jag måste sätta ner foten. Helt perfekt. Oj, undrar vems skosnöre detta är. Ja, det var den här. Nej, det är den. Okej, lots of lace. Lots of lace. Ja, men de här är ju helt perfekta. Happy? Ja. Thank you, love. And Susan, big thanks for doing it and getting those to Sweden. They are awesome. Have a good day in Chicago.